Hej, jag heter Nyamko och är väldigt glad för chansen att berätta vem jag är och varför jag kandiderar till partiledare för Liberalerna. Min historia är att jag och min familj kom till Sverige som politiska flyktingar. För oss betyder Sverige hopp om en bättre framtid. Hopp om ett samhälle där människor är fria att säga vad man vill. För det mesta levde Sverige upp till förhoppningarna. Jag gick i en bra skola och hade bra lärare. I klassen fick jag snabbt kompisar. Det finns ett bibliotek i Kungsängen där jag kunde låna Alfons Åberg för att träna på min svenska. När vi inte kunde åka på semester blev kollo viktigt på mitt sommarlov. Jag känner stor tacksamhet till Sverige. Vi lever i ett fantastiskt land. Men vi kan aldrig ta vår jämställdhet och demokrati för given. Jag kandiderar för att jag tror på Sverige. Och för att inget annat parti har så konsekvent kämpat för de som inte kan göra sin röst hörd. De som är mest utsatta i samhället. Det utmärker Liberalerna. Därför har liberaler gått i första ledet och drivit på allmän och lika rösträtt för kvinnor och män, för rätten till assistans och kampen mot hedersförtryck. Jag är stolt över att ha varit en länk i kedjan av liberaler som genomfört viktiga reformer på jämställdhetsområdet och integration. När jag började lyfta hedersfrågorna som liberal minister eller påpekade vilken kvinnofälla det var att nyanlända mammor fick retroaktiv föräldraförsäkring, då fick jag mycket kritik, men det var värt det. Vi fick liberala reformer på plats, ny lag mot barn- och tvångsäktenskap och idag är föräldraförsäkring för nyanlända med barn reformerad. Sedan dess har mycket hänt. Nästan 6 år som hållbarhetsdirektör på ett stort ingenjörsföretag har naturligtvis lärt mig mycket och ökat mitt engagemang i frågor om miljö och klimat. Klimatfrågan kommer vara en helt avgörande fråga de närmaste åren och årtiondena. Jag vill att Liberalerna blir möjligheternas miljöparti. Jag ser 3 saker som särskilt viktiga att göra om jag får förtroendet att leda vårt parti. För det första måste vi bli ett parti som finns till för väljarna, inte för oss själva. Det är deras förtroende vi ber om. Det är deras problem vi måste presentera trovärdiga lösningar på. Vi har redan de ideologiska ramarna som vägleder oss. För andra vill jag som partiledare bygga ett starkt lag med många olika företrädare som får mandat och förutsättningar att utveckla politiken och företräda den i hela landet. För det tredje vill jag se ett modigt och självsäkert parti som fokuserar på att utveckla och driva igenom liberala reformer. När vi går till val 2022 ska Liberalerna vara ett parti som kännetecknas av optimism med konkret reformvilja. Ett parti som attraherar många nya medlemmar, inte minst ungdomar, genom tydlig vision för framtid och trovärdighet att uppnå den. Liberalerna ska åter bli ett parti som stakar ut den ekonomiska politiken i Sverige. Ett parti för företagare och för de strävsamma. Det handlar om småföretagaren som drunknar i krångliga regler och administrativa bördor. Om människor som lever på lands- och glesbygd utan rimliga förutsättningar. Det handlar om att det ska löna sig att arbeta. Vi ska bli ett parti med realistisk politik för att minska utanförskapet och klyftorna i vårt land och som lyckas kommunicera en vision om ett Sverige för oss alla, inte vi och dem. Liberalerna ska vara ett parti som återigen känns för sin oförtröttliga kamp för det mest utsatta. De med behov av assistans, de med demens, de som lever under hedersförtryck och fattiga gamla. Jag har aldrig ryggat att ta strid för liberala ståndpunkter, vare sig det handlade om att bekämpa Socialdemokraternas kollektivisering av människor eller Sverigedemokraters människosyn som inte hör hemma i ett upplyst land. Nu ser jag verkligen fram emot en period av utfrågningar runt om i landet. Jag tror det kommer att bli givande för alla inblandade, inte minst ett skyltfönster mot allmänheten om vilka engagerande, inspirerande och viktiga diskussioner vi har i vårt parti. Har du frågor eller vill bara komma i kontakt med mig, så snälla mejla mig på nyamko@saboni.se. Tack för att du tittade.